Ränta, hur påverkar det egentligen börsen? Och för det första vilken ränta och vad är det för ränta vi pratar om? Det är precis det vi ska ta reda ut i det här klippet. Så ränta, när man ofta refererar till det så brukar man allt som oftast prata om den här styrräntan. Och det är den som en centralbank bestämmer och påverkar egentligen priset på valutan i det landet. Hoppas inte det där lät alltför komplext men tänk dig Riksbanken här i Sverige. De bestämmer ju reporäntan och det är den svenska styrräntan. Och om den är hög eller låg så påverkar det hur billigt det är att låna. Och därmed då påverkar det den lokala valutan, SEK. Men det vi ska prata om här är marknadsräntorna, alltså hur det här får effekt på marknadsräntorna och senare börsen. För det är det vi är intresserade av. Så det vi ska prata om nu, den som du ser i grafen här, den gröna linjen som är ute till höger är den svenska tioåriga statsobligationsräntan. Alltså låna ut pengar till svenska staten på tio års tid. Vad får du för årlig ränta för det? Och vi ser ju här, de närmaste eller tidigare 30 åren så har vi sett en nästan konstant fallande trend i räntan. Vi hade i augusti 1990 en ränta på 13 procent. Det låter nästan orimligt i dagens ränteläge där det inte ens är lågt längre utan vi såg faktiskt i augusti 2019 att låna ut pengar till svenska staten på 10 års sikt det fick du ingen ränta för, utan det fick du betala en halv procent i årlig ränta för. Så att räntan har konstant fallit. Och den blåa grafen, det är svenska börsen, eller OMXS30. Under den här tiden så har vi ju sett en stigande börs. Det är inte nödvändigtvis bara på grund av räntan, men räntan påverkar börsen i form av att som investerare så funderar man hela tiden mellan risk och trygghet. Alltså investera i aktier med en potential till avkastning men också en risk. Eller att låna ut pengar och därmed få en tryggare avkastning. Och att låna ut till en stat är att närmast betrakta som det tryggaste man kan hitta. En stat kan gå i konkurs men det är relativt osannolikt och Ju starkare ekonomi ett land har, ju än mindre sannolikt är det att det faktiskt går i konkurs. Så det här balanserar investerare hela tiden mellan. Och ju högre ränta du faktiskt får genom att låna ut pengarna, ja, ju fler kommer ju då att överväga att faktiskt låna ut och därmed plocka bort lite pengar från börsen. Och Det här fick vi se en viss effekt av under förra året. Och vi tar och kikar två år tillbaka, alltså hela 2018 och 2019, den gröna linjen är räntan på 10 års sikt till svenska staten. Vi hade under hösten 2018 en positiv ränta, nästan 1%. Inte riktigt, men 0,7% låg den kring hösten. Så då fick man ändå en viss ränta genom att låna ut till svenska staten och då är det naturligt så att en del överväger professionella investerare som har mycket kapital och kanske hellre vill bevara värde snarare än att riskera för att försöka få ytterligare lite avkastning. Och när räntan då blir högre, ja då är det fler som överväger det där och kanske plockar bort pengar från börsen. Man får ett säljtryck och det gör att börsen faller. Det var inte enkom det som gjorde att börsen föll under hösten, men det var en bidragande orsak. Så det här kan vara ganska bra att ha i bakhuvudet, för därefter fick vi ju en fortsatt fallande ränta. Alltså, det var inte intressant längre att placera till svenska staten och det gav ytterligare bränsle till börsen. Det var i augusti som vi såg en negativ ränta, men sen dess har den faktiskt börjat stiga. Och idag omkring november så är faktiskt räntan kring noll. Det är fortfarande inte jättemycket att hurra för, men det är bättre än negativ en halv procent. Och fortsätter den här trenden, alltså att marknadsräntorna stiger, då kan det få konsekvensen att fler överväger att plocka bort markerna från börsen och det kan ju ge ett visst säljtryck. Vi såg det ännu tydligare i USA. Som avslutning, här har du amerikanska börsen till vänster sidan, SP500, och sen har du den amerikanska tioåriga statsobligationen på högersidan. Under hösten 2018 så var det faktiskt uppe på kring 3 Det låter kanske inte jättemycket, men tänk dig som investerare att ändå få 3 relativt tryggt per år genom att låna ut till amerikanska staten. Ja, det framstår ändå som ganska attraktivt och det gjorde att många plockade bort sina marker från börsen och det gjorde att vi fick ett visst fall under hösten. Men vi såg även i USA att räntan fortsatte att falla sen, vilket gav lite bränsle. Nu har vi inte sett riktigt lika positiv ränteutveckling i USA, snarare tvärtom, om vi pratar centralbanken. Men kan vara värt att hålla ett extra öga på just marknadsräntorna. Fortsätter de börja trenda uppåt så kan det där få konsekvensen att börsen faller tillbaka. Det här är en enkel förklaring av det. Det är klart så att det finns många fler delar i det här spindelnätet, men det är en bra tumregel att ha med sig i bakhuvudet när man tänker på börsen och räntan. Högre ränta, generellt sett negativt för börsen och vice versa. Fallande räntor, positivt för börsen. Så med det sagt, lycka till med investeringarna och ha räntan med dig i bakhuvudet och ha lite extra koll på den framöver. Och händer det någonting jättestort, ja men då vet du att jag kommer uppdatera dig. Så se till att häng kvar här i YouTube, eller Nordnets Youtube-kanal. Prenumererar du inte sedan tidigare? Ja då ska du givetvis se till att göra det. Och klicka den här lilla ringklockan så får du ju alla våra klipp som vi publicerar direkt som en push i mobilen. Så du hänger med och är uppdaterad. Så se till att följa oss och få igång diskussionerna. Är det några till frågor kring det här så ska jag försöka besvara dem i kommentarsfältet. Lycka till med investeringarna!